Många har blivit oroliga över budskapen som har kommit härifrån Folk och Försvar i Sälen. Och jag skulle vilja säga så här. Det är viktigt att vi alla är medvetna om att vi lever i ett allvarligt säkerhetspolitiskt läge. Men det är heller inte så att vi lever i en direkt krigsfara. Däremot är det viktigt att vi fortsätter att stötta Ukraina så att Ryssland inte vinner kriget. För då finns ju en risk att andra länder står på tur. Och i det här läget kan ju alla vi i vårt land vara med och bidra. För det första, dela inte information som du inte vet var den kommer ifrån. För just nu så sprids mycket desinformation på sociala medier. För det andra, titta igenom broschyren Om kriget eller krisen kommer. Den finns på nätet om du har tappat bort den. Och för alla som har barn och unga där hemma, se till att ta den där lilla extra tiden för att prata med dem om de är oroliga. Tillsammans så är ju vi starka i Sverige och vi ska använda den styrkan också i en tuff tid.